Hej och välkomna. Vi ska fortsätta finalpasset här i Ystad Blixten 2018. Med pojkar 06 finalen mellan Nässjö HF och Eskilstuna Guif lag Röd. Vi har nyss bevittnat en final i flickor 01 A-flicksgruppen mellan två Västeråslag där då ett Västeråslag vann men firar gemensamt i bakgrunden. Som man nästan kan se då. Nu ska då finalen pojkar 06 avgöras. Och det är jag, Fenne Båvrud. Och vid min sida har jag... Sofia Olofsson. Jag ska guida er genom detta. Det har varit ett relativt lång väg till... Finalen här är lite mer lag i pojken 06 jämfört med A-flicks-serien. Ligan här och då har vi Nässjö HF på väg in först här som har tagit sig till denna final genom att i åttondelsfinalen då slår Silvin Troja med 8-7. En tuff match. Sen spöa det här Guif-lagets svarta motsvarighet. Vi ska kunna Guif-lag svart. Vi ser i kvartsfinalen. Och sen laget 400. Ganska stort i semifinalen med 11-4. Guif-laget har tagit sig hit via åttondelsfinal mot Borlänge som har vann med 3 mål. Man slog sedan Åbo i kvartsfinalen. Man hade en till synes jämn batalj mot IFK Tumba i semifinalen. Och ska nu då ta sig an Nässjö. Just nu är det spelad presentation. Lägger dagen. Man kan väl säga, Sofia, att man har väl nått åren precis innan det börjar sticka iväg lite här och var. När de börjar växa grabbarna. Det är ganska jämna längder direkt över. Ja, det är som man nästan kan dra ett streck vid grabbarna här. Jag såg en match med, vad kan det ha varit? Kan det ha varit 0-6 kanske innan här? Om det var något lag yngre när, eller 0-5 där... Det såg ut som att ena var en 3 år äldre syster och den andra var på flera håll och kanter. Så att här blir en lite mer jämn tillställning vad gäller fysiska förutsättningarna. Lagen gör sina sista förberedelser och peppar lite i ring här. Lagkaptenen är framme och hälsar på domare. Lottar lite grann. Det verkar bli Nässjö som börjar med boll. Ja, det ser ut som att Guif-laget har en rejäl hejaklack här nere på precis längst ner på läktaren. Sitter en hel radda med både tjejer och killar som ska heja på Guif-laget. Något kortare resa än man skör hit. Ja. Extra ribborna sitter på som man spelar med i den här rollsgruppen. Och sannolikt någon form av lite mer offensivt försvar väntar. Det brukar också vara lite mer standard i den här rollsgruppen. Helt korrekt. Tvinga fram lite mer man-mando eller en någon form av kollektiva spel. DJ:en värmer upp läktaren lite. Dröjer det lite grann, men det handlar mer om att målvakten i Nässjö har en röd tröja som nu tar på sig någonting över för att inte misstas för att vara Guifare. Ja, det blir varmt. Han tar på sig en tjock tröja uppe på målvaktströjan. Det är extra svettigt där borta.
Det är som det ska vara, även om jag svårt att se att det skulle göra någon större skillnad i något läge där en Guifare skulle då hamna bredvid målvakten. Men rätt ska vara rätt. Rätt ska vara rätt. Där är vi igång. Där är vi igång. Ja, det är man-man från Guifs håll ser ut som. Ja, det är det verkligen. Det kommer bli fartfyllt värre, mycket kamper. Och jag håller reda på sina medspelare och släppa bollen ordentligt. Fint genombrottsförsök av nummer 29, Viktor Fredriksson. Det var väl osa straff kring den situationen. Det kommer bli jobbigt för domarna idag, det blir inget lätt. Det kommer blåsas mycket när det är så här mycket kamper hela tiden. Ja. Försökte inspel där, men Guifarna är ettriga på. Men lyckas tyvärr slå bort bollen. Men det blir en dubbelstuts på nummer 9, William Jonasson. Johansson. Ja, det är 3-2-1. Ser det ut som. Mm. Från Näckels håll då. Så gissningsvis är de inte helt ovana att möta ett högre försvarsspel, så det blir väl inte så himla jobbigt att möta Guifs man-man. Fint skottförsök där, nummer 17, Theo Karlsson. Mm. Vass vänsterhänt skytt kan vi gissa. Men också en fin räddning av Hugo i målet, som tröjan, dubbla tröjor till trots, kan röra sig som man ska. Ja, kanske en fördel med dubbla tröjor. Tar man upp lite större plats i målet kanske. Smäller igen. Nummer 23, Ivana Obeslitz. Försöker ta sig igenom. Han kommer som en kägla och tar ner två stycken Guif-spelare i farten. Det är viktigt att Guifarna verkligen följer sina spelare hela tiden, man oavsett position. Oj, oj, oj! Fin långpassning där in till nummer 8, Adam Ekman. Som har rört sig in på linjen från sin kantposition. Jag hittar rätt. Jag skulle säga att när man spelar man-man, som då är punkt av varje spelare, så är det viktigt att Guifarna verkligen följer sina spelare överallt. Man får inte punkta enskilda spelare. Så att alla måste verkligen hela tiden göra sitt jobb. Annars så kan man bli varnad eller till och med få en utvisning för punkten. Här rullar man upp. Nummer 21, Wilhelm Konrad, som hoppade in snyggt, hängde den i bortre. Fin upprullning av Guif hela vägen. Ja, det blir, ser ut som att det blir tufft för spelarna längst ut i Guif att hålla reda på sina kantspelare i Nässjö. För Nässjö kantspelarna verkar ganska snabba. Oj, fint genombrott. Härligt. Viktor Fredriksson snurrar sig igenom. Håller kontroll på både boll och fötter. Och avslutet lika så. Mycket tjusigt. Ja, det är antingen sådana där fina prestationer eller att man löper ifrån sin spelare som gäller för Nässjö framåt om man ska göra mål på Guif. Ja, det är ett väldigt, väldigt fint anfall förra omgången. Vi får se om man kan få ett likadant. Jobbar man med lite övergång. Försöker rulla upp igen ut på kanten. Avslutet under från William. Upp i ribban, men tyvärr och han trampar på linjen på vägen. Ja, han sparkar lite marken där och såg lite arg ut. Så vi får hoppas att han får sätta nästa skott. Så man återigen upp och jagar och man hittar igenom. Det var Anna Beslik som hittar igenom igen. Vi har mål den här gången. Vi har ju fått det på en varning där, nummer 21 tror jag det var, Wilhelm. Jag försöker rulla lite, jag försöker rulla upp dem. Fin räddning igen där av Hugo Blichett. Bra jobb på linjen av nummer 17, Theo Karlsson, som jobbar fram bollen. Tvingar Nässjö-spelarna att hamna innanför. En mittväxel.
Försöker man rulla upp på vänstersidan. Bollet trycket fint här. Ja, bra skott. Tyvärr skott utanför av Ebba Winjemark. Fint tålamod i det anfallet. Man kan väl säga att Nässjö kommer aldrig få vila under den här matchen. De får hela tiden jobba. Måste vinna någon form av duell, antingen med boll eller utan. Sen det kan gynna Guif i längden. Det blir jobbigt för Nässjö till sist. Än så länge känns det som att Nässjö har bra kontroll på händelserna. Oj, tjusigt genombrott igen. Han är nummer 29, Viktor Fredriks. Ja, jag tänkte säga att det borde bli en utvisning där, men det blev det också. Vi har mål av Nässjös nummer 29, Viktor Fredriksson. Som sagt, antingen så kommer Guif inte hänga med hela vägen, eller så kommer Nässjö mattas med sina attacker och börja slarva. Men än så länge Nässjö som är det klart vassaste laget och leder helt rättvist med 4-1. Ja, det ser ut som att nummer 29, Viktor Fredriksson där i Nässjö, tycker att det är ganska roligt att möta ett man-man försvar. Så får vi se, får de tag på bollen också. Ett försvarsspel, nummer 7, kontrar upp den hela vägen, David Lasovic. Det var ändå ganska bra hemjobb där av Ebbe i Guif. Han pressade Nässjö-spelaren väldigt hårt, men det blev ändå mål. Och en man kort så ser det lite dystert ut just nu för Guif, för man måste kanske hitta rätt här. Genombrottsförsök. Oh. Stolpe ut. Av Willem Konrad som drar upp den i kryssribban, skulle man nog kunna säga. Ja. Var värdet bättre öde den bollen. Nu ligger man kvar högt trots att man är en kort. Som en pil verkligen att trycka ut dem på kanten. Det var nog lite bättre läge man hade tänkt som Adam Ekman fick, men han hittade bara stolpen, så då lönade det sig verkligen. Och så här kanske man rullar ut dem också. Fint rullespel här av Guif. Åh, ett tjusigt skott utifrån av nummer 5, Max Moberg. Gissar att det är son till Moberg som spelar i Västerås. Ja, Västerås Irsta hette man ju inte på den tiden, men IVH Västerås kanske. Kärrefar har ju spelat på kanten här. Och mångårigt i Guif dessutom. Och det också. Ja, har man lite stolpe ut, eller ja, för att prata försvarsspel i Guif, för nu kan man då... Oj, oj, oj! Willem Konrad får lite fart under dojerna, trycker in, ytterligare en reducering. Ja, lite stolpe ut för Nässjö, så helt plötsligt Guif lite momentum. Ställningen 5-3. Nu har man då valt att flytta ner laget något. Guif. Lite mer likt 3-2-1. Nässjö kanske har lite bråttom till avslut där. David Lasovic på kanten. En bra räddning av Isak Larsson i Guif. Målet. Rullar man igen fint. Oj, oj, oj! Ja, han presenterar sig rejält. Max Moberg är 22 mål här. En ny fin rulle av Guif. 5-4. Nu är det lite match. Det kändes lite dystert där för Guif. Fast det är 5-1 till Nässjö, tror jag. Men här har man vaknat till liv ordentligt. Hårt gått i ribban. Ja, den går in den övre ribban. Då räknas det som målvaktens boll i det här fallet då. Men när Guif får backa ner lite så har väl Nässjö lite väl snabba anfall, kan man tyckas. Mm. Och lägena har då blivit så lite sämre också än de frilägen man tog sig till i början. Nu har en liten mittväxel. Spelar över bollen och så får man ut den på kanten. Jajaj, han tog inte läget där. Det var fint. Fint spel och där, ja. Lyckas få tag på bollen även om det ser ut som att man ska tappa ut den över sidan där, Max, för en kort stund.
Om man sköt i stolpen då, eller räddning där, så kan man börja om sitt anfall igen. Ingen brådska på det viset. Han vrider och vänder verkligen med bollen fram och tillbaka. Eller räddning av Hugo där med axeln. Sitter ner och nästan hockeyräddar den lite grann. Vi har jämnt i paus. Kan vi säga att inledningsvis såg ut som att Nässjö skulle ta hem detta utan bekymmer efter fina aktioner framåt och bra räddningar av Hugo i målet. Men utvisningen på Guif var nästan lite vändningen för Nässjö, som efter ett par stolpträffar och Guif fick upp farten, så har vi match igen. Ja, lite fart under fötterna. Det kan man väl säga är, brukar vara nyckeln för Guif överlag. Inte bara i pojkarna om sex. Det är ju dock så att Nässjö har en lite större bänk än vad Guif har, så ska man gå på orken så talar väl Nässjö-bänken för att de ska vinna. Guif är lite färre. Spännande att se om man återgår till sitt man-man-försvar i Eskilstuna Guif, eller om man ligger kvar något lägre som man gjorde mot slutet. Om man då ligger lägre måste Nässjö spela lite längre anfallen och bara dundra på en och en. Guif har ju hittills bara två målskyttar. Det är Max Moberger som har gjort två mål och Willem Konrad som också har gjort två. Det är lite mer utspritt i Nässjö. Ja. Samtidigt inte några rent individuella prestationer utan verkligen fint lagspel av Guif, även om målen har fallit på desto färre. Om man ja, säger. Precis. De har ju haft flera stycken till som har varit med och avslutat, men tyvärr haft lite stolpe ut och annat. Det är slagermusik här i pausen, så är vi snart igång här och kör andra. Ja, 10 minuter till. Vi ser om det blir spännande hela vägen eller om något av lagen rycker här i början på under halvleken. Nässjö fortsätter med sitt 3-2-1-försvar. Vi matar nu på med en liten övergång. Oj. Bra satsat. Fint genombrott av Willem Konrad. Fick en rätt bra smäll där. Kanske skulle ha arrenderat någon form av straffkast kan jag väl tycka. Men vinkeln var lite svår och domaren stod bakom den första spelaren som han gjorde bort. Ja, han fick ju hoppa in ganska fritt i alla fall, även om han åkte i backen. Får vi se här då. Man är lite mellanting, man-man och mot läge. Oj. Om man stressar fram ett passmiss direkt, så trycker man nu i kontringen. Direkt sätter man lite fart. Oj. Wow. Oj, fint genombrott med två Albin Flotvist. Han firar det där målet ordentligt. Härligt Albin. En liten flipp i avslutet skulle man kunna säga nästan. Och Hugo som lite annorlunda teknik när de kommer lågt. Han går nästan ner på knä och täcker upp som en hockeymålet. Nära, nära. William Johansson gör en starkt genombrott men hittar tyvärr inte in i det bortre burgaven utan den smiter utanför stolpen. Här kommer Guif igen i hög fart. Högt tempo på passningarna. Eller kanske hitta attack också inom de luckorna de får upp här. Tycker jag får ju säga att de har väldigt bra tålamod. Sen har de ju... Fint spelat. Och där får då Ebbe Winjemark en straff. Straffkast i fördel för Guif. Som Willem Konrad kommer att slå. Uppen till vänster om Hugo i målet. Ledning till Guif. Och på straffkastet är Guifs nummer 21. Wilhelm Konrad. Nu har man lyft upp lite högre igen.
och stressa. Oj, då kommer man lite efter. Fin räddning i målet av Isak Larsson. Han var riktigt tjusigt. Det var, kan jag förstå om Nässjö-spelarna är lite tjuriga, för det har han varit efter några gånger nu. Men det spelar ingen roll. William Fredriksson fortsätter att ta för sig när han ges utrymme. Och kvitterar. Helt jämnt. Men en mittväxel i Guif. Så driver man lite tempo igen. Det är fritt på kanten. Han... Oj, oj, oj. Fredriksson snor bollen. Spelar upp den. Men Guif finner hem. Känns som man släpper bollen fint i Guif där, men vänsterkanten stod sopren, har gjort ett par gånger nu. Så att jag hoppas att de kan hitta ut där. Man skapat ett så fint läge. Ja. Guif fortsätter hetsa högt upp. Fint inspel, nu är han stark där, va? Jajamän. Nummer 21, Anton Johansson, krigar till sin straff. Helt välförtjänt och också lika välförtjänt... utvisning på Willem Konrad som försöker men kommer fel in i den situationen. Japp. Får vi se här då. Hur det går för Isak Larsson, man ska lyckas rädda den. Ja. Det gjorde han. Ja, vet man bränner tyvärr straffen. Den är först del. Det går ju en man kort. Sen man kan hitta... Ja, förra gången det hände så... gick man ju plus ganska rejält. Ja, försök till skott. Skott i täck. Ja, det är så att tiden tickar på för Guif. De har snart gjort av halva utvisningen. Och är fortfarande 0-0. Under den perioden, om man säger. Fint genombrott. Snyggt. Ebbe Winmark. Tempoväxlar. Helt på egen hand med boll och studs. Och bara trycker sig igenom. Tre stycken i... Ja, bara rinner igenom. Nässjöförsvaret. Får vi se här då. Det är fortsatt man-man från Guifs sida. I princip. Det är lite blandat. En nödräddning av domaren. Skylla på något där. Jag tyckte nog att William gjorde alldeles utmärkt. Han hade lite för bråttom att bråsa bara. En passning ut. Oj. Nummer 23, Ivanov Westvik. Ja, vad tjusigt. Han lägger bollen under benen där på Isak Larsson i Guifmålet. 23, Ivanov Westvik. 7-7. Vad tror du, Frenne? Det blir nog... på det berömda målsnöret idag här. Nu är man då fullt i lag igen, Guif. Nu rullar man på igen. Trycker sig max i vägen igenom mitten. Frikast. För passivt spel. Tvingas Albin Flodqvist ta ett skott där. Och Nässjö kan nu ta ledningen. Det var ett tag sedan man hade ledningen senast. Nu har momentum varit lite hos Guif. Så Nässjö kan vända det till sin fördel igen då. Guif stressar på. Men de har svårt att fånga upp William Fredriksson. Väl samlade Guif-försvaret, även om det är man-man så lyckas de vara några extra när det smäller till. Fin passning på frikastet. Ut till David Lasevich.
Men Isak Larsson räddar. Nu går ut chansen att ta ledningen istället. Tiden tickar dessutom på så att varje mål nu kan vara matchavgörande nästan. Okej, försök, men jag tycker det är synd att de inte ger vänsterkanten chansen där. De har rullat upp fint flera gånger. Ja, det är väl de senaste anfallen som vänsterkanten har haft ett ganska stort läge. Oh, det var helt riktigt. Han spelade nu in i egen målgård med flit även om han inte passar just målvakten med flit. Nummer 7, David Blasevic. Gör sitt andra och ger Nässjö en ledning som skulle till och med kunna innebära turneringsseger. De rider ut stormen bakåt här. Ja, jag tyckte att det var lite mer än tre steg det där, men det beror lite på om man räknar. Det är ett litet hoppsasteg där. Som sagt, utifrån de här alla duellerna som blir i det försvaret så är det lätt att det kan vara svårt att hänga med i varje läge för domarna. Ja. Bra täck där. På William Conrads skottförsök. Nu har man chansen att kanske kunna avgöra matchen. Men Guif vinner tillbaka den. William Conrad gör ett nytt försök. Oj. Våldsamt härlig satsning. Ja. Och härligt. Det har väl varit på gränsen till frikast eller inte. Men det är svårbedömda situationer. Nu lyfter Guif upp ännu högre för att komma åt bollen. Det är bara 26 sekunder kvar på den här matchen. Och där tappar de bollen. Nu är det farligt. Ebbe på språng. Han får frikastet. 15 sekunder kvar. Stora protester bland Nässjö-spelarna. 2 minuter. Nu är det någon som åker ut här för protester skulle jag tro. Vad är det för? Guifarna ställer upp här i en liten mur. Fint spelat. Och de hittar igenom på frikast variant, ska vi nästan kunna kalla det för, va? Ja, Max Moberger trycker till. Så då har vi lika läge. Jag ska helt ärligt erkänna att jag är lite osäker på vad som gäller i... Ja, det är en otroligt spännande match vi har här. I det här läget, jag skulle tro att det är någon form av... Första målet vinner skulle jag väl gissa, men... Vi har en full match, 10-8 lika då mellan 7-8 på Eskilstuna Guif. Vad som väntar nu är väl uppkast, max 5 minuter, sannolikt. Det sista målet vinner efter uppkast i mitten. Lite gamla regler kan man säga helt enkelt som man har valt att ha kvar, vilket är förståeligt. Jag gissar att det är kupptaktik, försöka hålla ner tiden så mycket som möjligt. Ja. Det här blir spännande värre. Nässjö har snackat färdigt. De är redo att ta sig an sadden här. De har ju lite fördel där i att Anton Johansson är faktiskt något längre än jag tror vad Guif kan hitta fram med. Ja, man får hoppas att de har någon spänstig Guif som kan hoppa upp och sno bollen. Sen är väl uppkast en fråga om timing också. Så att det är inte bara längden som spelar roll. Ja, vi ser att det skiljer ett huvud ungefär, så att om William Conrad fixar det här så har han verkligen tryckt till. Tryck under dojna. Ska vi se om längden blir helt avgörande här. Ja, han behövde knappt hoppa där för att få tag i den bollen. Ska vi se om Nässjö tar vara på chansen. De behöver ju som sagt bara göra mål, då är det klart. Nu hör vi Guif-klacken hörs bäst. William Fredriksson letar lite möjligheter för att få en bra boll och ta lite fart. Men så länge har han fått starta lite på egen fart. Kommer hans försök.
Men där är de fyra direkt. Ja, kan man passa bollen till någon kompis i laget så är de helt fria nästan. För Guif lägger mycket krut på att stoppa honom. Ställer man upp på lite fika. Ska bli spännande att se om... Oj, nu är det fritt där borta på bägge kanterna. Och man hittar också rätt. Adam Ekman, han som brände straffen förut, revancherar sig själv och tar segern till Nässjö. Det kommer lite fler människor från Nässjö in på planen och hoppar i ringen. Sett till... med risk för mindre vetande här tänkte jag säga, så är väl inte Nässjö HF säkert så... någon medaljliga över landet i turneringar så, utan det kanske är en riktigt häftig grej här just i... Det ser ut så. Glädjen är total i alla fall. Ja. Härligt att se. Häftigt, häftigt. Självklart ledsna och besvikna Guifare, men jag tyckte det var en väldigt välspelad och trevlig final. Ja, bra handboll. Och det man ska säga till Guif är ju att de har ett riktigt bra passningsspel och bra tålamod i sitt anfallsspel och några riktigt vassa spelare. Men Nässjö var strået vassare idag. Har en känsla av att de här lagen kan man få se nästa år igen genom ett LF-mål. Det är nog inte helt fel isat. Där vinnande lagen i stablisten 2018 final på Ekan 06. Välkommen fram lagkapten i Nässjö! Och de är för sin pokal som då William Fredriksson hämtar upp. Vi ska då dela upp priset för matchens lirare i respektive ska det delas ut lite matchens lirapris. Där går priset till nummer 29, Viktor Fredriksson! Vi noterar också att Nässjö har en nummer 6, Madeleine Palmqvist, med sig. Gissar att det kanske inte finns något lag i tjejklassen på 06 i Nässjö då. Nu ska vi dela ut lite medaljer också. Nu får han svårt med alla prylar han har, Fredriksson där nere. Då är det dags att runda av den här finalen i Pojkan 06 som då Nässjö vann. Och så kommer vi snart tillbaka med nästa finalen, den här finalpasset.